Bra! Ja, ganska. Ja, jag vann i alla fall, hur lätt som helst. Ja, de är långt efter. Ja, det är en jävla backe. Vet du vad du åkt på förut? Stråkt. Snöret för 3 år. Ja. Jag kommer inte ihåg vad som är. Men det beror på så jävla mycket. Vind, vidare. Ja. Det var lite motvind idag. Ja. Blåser bra. Ja. Härligt! Härligt.